Min allra bästa kompis i Word är knappen för att visa dolda tecken. Eller bakvända P, som jag brukar kalla den för. Bakvända P att visa det som vanligtvis inte syns i dokumentet. Som till exempel mellanrum mellan ord, radbrytningar och sidbrytningar. Och du hittar knappen för bakvända P här. På startfliken och så mitt i så ligger knappen för att visa dolda tecken. Och kolla här, klickar jag på den, dix, så visas alla dolda tecken. Man ser här de små prickarna är mellanrum mellan orden och de här bakvända P:na är radbrytningar eller stycken mellanrum. Och klickar jag igen så dolds de igen. Och på det här viset så kan man klicka fram och tillbaka och väldigt enkelt visa och hitta var i dokumentet man har ett problem. I just det här dokumentet är det så att jag har ett problem på sidan 7, så att om jag rullar ner lite. Och mitt problem är att om jag skriver någonting på sidan 7 så flyttar sig texten på sidan 8. Och då ser jag omedelbart vad det problemet beror på. Och det är så att från sidan 7 till sidan 8 så har jag bytt sida genom att göra ett antal radbyten. Så om jag nu skriver någonting här. Så. Så flyttar sig alla radbrytningarna jag har här. Och efter ett tag så liksom ramlar det in radbrytningar på nästa sida. Och på så vis så liksom åker det som är på denna sidan iväg. Så när du ska göra en ny sida i Word så ska du aldrig någonsin använda radbrytningar. Utan istället, vi gör så här, jag tar väck alla de här. Lite. Och så ställer jag mig sist där. Istället, när jag vill göra en ny sida så går jag alltid upp till infoga. Och sen så trycker jag på knappen sidbrytning. Då får jag också en ny sida. Men istället för att jag har en massa skräpiga radbrytningar på denna sidan. Så har jag bara ett sidbrytningsstreck. Och om jag nu skriver här så flyttar sig sidbrytningsstrecket längre och längre ner. Men det puttar ingenting framför sig för här fanns ju inget mera. Och alltså så ligger texten på sidan efter alldeles stilla. Så alltså, bakvända P när du letar efter problemen i ett dokument och du hittar det på startfliken och bakvänt P. Nu tar jag och stänger av dolda tecken igen. Den är väl ganska smart och listig.